Ja, så kul det då. Ja, vi är på väg att kliva in i en epic battle här just nu mellan Vivo och Genie. Det är en fight som vi aldrig kommer glömma just nu. Eventuellt sen när vi har nyktrat till. Men tills vidare måste sitta stenhårt i våra hjärnor. Jag tänkte köra kommentering utan att avslöja någonting, för att jag vet att båda hör någonting. Eller kommentering, jag kommer snacka massa goja. Är det okej, eller är det någonting som stör er? Nej, kör bara. Bra. Rocket Launch Battle här. Vad kallas den här korridoren? Det kan, man kan ju lära sig på gång. Jag har ännu inte kollat det. Det ringer. Vilken... Alltså, Genie kör den här fejken. Det ringer. Boom! Ja, det är en ny grej som finns i Quake. Att man fejkar att det ringer in och sen så skjuter man bara. Nej. Inte riktigt nöjd. Hur känner du det, Vivo? Var det ett viktigt skott du missade, eller? Ja. Ja, det där håller ju inte. Det blir ju inga ESL-finaler för dig där i alla fall inte. Oj, kolla där då. Helt plötsligt tar han och plockar Vivo i... Nej, tvärtom. Jag plockar Vivo. Jag ser inte ens vad jag kollar på här uppe i hörnet. Det är så liten skärm för min del. 1-0 till Genie. Hur känns det här då, Vivo? Aj. Viktigt att plocka den där, annars hade det varit lite pinsamt, Genie, eller hur? Ja. Främst är det för att döda honom. Surprise, där är Genie bakom, plockar honom 3-0. Snart börjar slås i borden hos hemma hos Vivo här, vet jag. Oj, sätter den i panna på Vivo. Vivo, ska det bli 26-0 eller? Det är noll respons just nu från Vivo här som är otroligt fokuserad. Gillar inte att förlora. Det är en unik sändning här just nu där vi kan få reaktioner samt tystnad från samtliga närvarande. Här har vi en riktig lightning gun battle och Vivo tar den och tar tillbaka till... Ja, plockar igen lite grann. Det var 4-0 till 1-4 då. Vackert. Plasman ifrån Genie där försöker få dö på Vivo här nu. Vivo ska ta en till och gör han. Plockar upp, det är bara två som skiljer nu. Här kommer en till snabb battle. Vivo helt med kan ta en till och gör han. Det då. Vi körde en liten dans där alla WoW typ. Men... Lös igen. Och Rocket jumpar upp, vänder sig om, kör railen, missar skottet. Missar andra också. Massa Rockets ifrån där. Hoppar upp, plockar röda. Hur tänkte jag här? Sätter den. Hur tänkte han där, säger Vivo. Eller Genie. Och där är vi uppe på fyra lika. Det är magnifikt. Samtidigt som det buggar här överlag. För att, nu gör inte det längre i alla fall. För nu leder han 5-4. Hur tänkte du nu då, Genie? Vi kommer att se om Genie, vad Genie gör här nu istället. Sätter två vassa skott där på honom, men många rockets mot sig sen. En raid rakt i nyllet. Så är det slut på den också, 6-4. Vivo som har varit tyst sen vi började snacka här. Spela är ju fokuserad, det är en sak som är säker. Vi går och kollar igen på vad Genie gör nu för att eventuellt kunna slå emot här nu. När det är en känsla av item control ifrån Mr. Lova Lova. Och en nära plasma som inte riktigt håller där allt får en rail mot sig och sen så var det slut på den.
Vi vill fortsätta nu, sticker iväg med tre runder. Det är vackert. Boom! Down goes the dynamite på Genie. Missa skottet där, gör han. Och det smäller. Kolla vilken surprise. Jag kände som att det var en relaxing lite grann där från Vivo. Kände att han hade bra kontroll där. Satt och lekte rövare kring Megan. Men jag håller inte. Då kan man få stryk direkt. Inte någon chalera. Vi ser vad som händer då. Plockar upp det till 2 runders skillnad. Oj, oj, oj. Han var ju på väg på en liten... Och kolla på den rocketen rakt i nyllet samt en liten lightning som avslutar hela soppan och vi är uppe på 8 lika. Det är nagelbitar när vi har 4 minuter kvar av matchen. Upp lite som suttet. Ja, men fan. Genie registrerar en hit där. Och en känsla av vart Vivo kan vara. Ja. Den släpper Megan till Vivo istället. Klantigt, klantigt. Och släpper även Red Armor. Hur ska han klara sig från det här då? Oh, sätter den i alla fall. Retreat. Retreat, för fan. Det är 8 versus 8 här just nu i scoren. Samtidigt scoren plockar upp det för oss. Men kolla, kommer Gino och plockar den. Sticker iväg med 9-8 ledning. Oj då, det var en varsin där som såg ut att vara helt galen. Men jag tänkte... Ja, ah, där sticker han iväg till 11-9. En tight match, samtidigt 2,5 minut kvar att spela om. Alltså det är Rakaka Championships just nu. Inte officiella, men nattliga denna... Ja, vad det nu är, torsdag. Här kommer en viktig, viktig frag från Vivo. Plocka den på... Genie kommer i kapp här direkt på honom. Får ju den direkt. Jämnar ut skiten till 11 lika. Och det kommer bli nagelbitar de sista 2 minuterna. Kolla igen här nu då. Trots allt. En Genie som har litet eventuellt underläge så jag kan hantera det här. Det är en battle, the battle of the beasts här, men Vivo tar ju den! Kan han spåna den? Skitgegen. Skitgegen tar inte den, det håller inte. Samtidigt som Vivo missar railen där, då... Gini plockar upp den röda. Samtidigt kliver vi in på 1 minut, 18 sekunder, och där smäller de upp på 11 lika! Det är alltså, det är nagelbitar in i det sista! Nej! Åh, kolla, vi kommer ut och smäller railen i pannan! Sitter en rail från vardera där! Kommer inte låta den här gå till ledare. Ska vi gå till en övertid eller ska det här avslutas kanske igen nu? Vi får se. Railen missas i alla fall där från Vivo. Så får jag avvakta, backa tillbaka. Det jagas fort här i alla fall. Det kommer ske någonting här nu. Frågan är var, när, hur och vem tar den. Nu händer grejer. Den tar den. Vi har Genie i ledningen. Vi har... Det har vi inte alls. Vi tar lika. Hur fan händer det där? Jag kanske läste fel. Hur som helst, nu är det 12 lika. Fan, vår jävla vänster. Här kom du på.
Och nu har vi 7 sekunder kvar. Nu är frågan är om vill de ge sig extra tiden här. 120 extra eller vill de avsluta här på sista sekunderna. Det verkar som det. Kommer det gå? Nej, där får de över tiden. 120 sekunder. Uff. ...120 extra att leka med alltså. Och en allt jämnare battle än vi trodde där. Oh, en Rockets! Oh, sitter fint från Genie, plockar Vivo. Tar en lättare ledning. Samtidigt som distraherande vibrationer från mobilen i bakgrunden. Antagligen från Genie. Och där jämnar Vivo ut! Genie och mobilen, jag säger det. Tricket här är Vivo. Skicka sms till Genie nonstop närmaste minuten. Då vinner du på den här skiten, för då smäller det. 13 lika. En ledning nu på Vivo som... Oh, han är fokuserad nu. Han vill vinna den här. Han känner att det hade varit en riktig höjdare. Här kommer det. Här kommer det. Missar den först. Oh, det är tajt. Hoppar över, kolla på vad Genie gör nu. Smäller det samtidigt som Vivo där. Lockar upp den och det är två runder och det är bara 30 sekunder kvar att leka om här nu. Nu är frågan, vi behöver två. Oh, vad gör han där, Vivo? Och 14-13, vi har 20 sekunder kvar att leka om. Och där, där tror jag nog att Vivo plockade den. Han gjorde fucking bort sig. Vi såg vad det gjorde, Vivo. Men det ser ut som du kanske kommer klara det ändå. Om du klarar 3 sekunder till. Om du inte dyker upp där nu. Och där har vi vinnare, Vivo. Gratulerar. Shit, vilken kvart. Tur! Ja, ah, jävlar hörni. Det där var ju jämnare än vad trodde alltså. Ja. Ja. Så kan det gå. Ja, men du hade ju inte, du hade inte hade det varit Genie som vann, då hade det varit andra toner på dig just nu. Det hade ju en sak som är förbannat säkert. Ja, men det är klart. Ja, men Genie är lite grann mer relaxed. Så lite grann hade jag hoppar ju på Genie just den anledningen. Vi vill ha lite svordomar.